Fotboll 24 mars 2018 klockan 21.22 Emil Forsberg låg kvar i gräset och tog sig åt vaden innan han blev utbytt mot Ken Semma. Efter matchen ger han dock lugnande besked, det var lite känning bara, så jag tänkte att det var lika bra att kliva av, säger Forsberg. Forsberg blev liggande i gräset och tog sig åt högervaden efter att ha tappat bollen till Aranguiz på vänsterkanten efter 77 minuter. RB Leipzig mittfältaren byttes ut mot Östersunds Ken Semma, det är lugnt, det var lite känning bara, så jag tänkte att det var lika bra att kliva av. Onödigt att riskera något i en träningsmatch, säger Forsberg efter matchen. Var det mer krampkänning, ingen särskild situation, nej, det var mer att det kom direkt, det ryckte till, så då tänkte jag att jag går ut, jag har ingen lust att bli skadad igen, säger Forsberg. Följer med till Rumänien förbundskapten Janne Andersson sa på presskonferensen efter matchen att Forsberg förhoppningsvis bara drabbats av kramp, vi fick springa mycket där ute, säger Andersson som säger att Sverige kommer att ställa upp med ett annat lag mot Rumänien på tisdag. Forsberg är dock inställd på att följa med till Rumänien, just nu är jag ganska säker. Det är 11 andra som ska spela, men jag åker med och stöttar laget. Sverige-Chile, Aftonbladet 24 mars 2018 klockan 21.22 artikeln handlar om herrlandslaget i fotboll.